Jaha, goddag, goddag, gott folk och hälsningar här från urskogen. Jag tänkte när det är lördag kväll och klockan är 8 och vi hade inte så mycket till göra det här med pojken idag, så jag sa åt honom att tammi fan, vi far ut och åka och se vad det är för drag på stan. Att jag kommer med och åka med dig, alltså får vi och se vad det finns för gäng och grejer och kanske lite bönor. Att vis för mig lite hur det är nu för tiden. Det är ju ändå en 35 år sedan jag själv hängde här på stan. Och nu är vi här ute och åka. Fint uppklädda i arbetskläder. Och den där allvarliga minen förstås på gång. Och åka på här. Nu kommer vi till torget. Nu håller ni här nu. För nu börjar det just hända. Nu ska vi se vad det finns riktigt här. Jaha, nu närmar vi oss. Nu ska vi se vad det är för drag här på lördagskvällen. Vi har mycket folk här. Men fan, jag tycker det ser lite tomt ut. Jag har en massa bilar redan parkerat här med. Ja, vid Kungsgatan nu. Här brukar det vara proppfullt. Nej, tammi fan, hörni. Vad är det här det? Har det hänt något? Vart är alla? Det är ju... Det är ju helt tomt ju. Här brukar det sitta fullt med folk då för. Och bilar. Hur mycket som helst. Hörni, vad har det hänt? Nej hörni, här var inte mycket till se. Då är det lika bra att packa sig hem till urskogen igen. Och pannlampan på. Och kanske hinna laga någon vedklabb ännu kväll. För det här var nog inte mycket till se på hörni. Men ha en det bra hörni och trevlig lördag kväll. Ja, hotellet. Nej hörni, det är inte en lampa på i det ens. Det var riktigt stängt det. Alltså. Nåja hörni, vi återkommer. Morgens.